fick som plötsligt. Jag hade en dröm på jorden som nu varit nytt. Nazisterna gick samman från varje land och skulle starta hem krig med världen i brand. Och det som inte fick hända hade hänt. Och det som inte fick hända hade hänt. Hade hänt. Sen vi väger raketer mot USA och skapar en reaktion som ingen ville ha. Och så en vinsten att från USAs attack och alla visioner av fred har svärt. Och gjorde klocka, den närmar sig tolv. Gjorde klocka, den närmar sig tolv. Närmar sig tolv. Först kom en tryckvåg, sen en stor knall. Först en stora mål.